Ja, Rasmus Bengtsson, precis klivit av träningen här. Hur är läget med dig? Jo, det är bra. Kul med match imorgon igen, så vi är redo. Det är lite nya tongångar på isen. Joakim Fagervall har kommit in. Hur har den här första tiden varit för er spelare med en ny röst? Nej, men såklart det ger energi. Vi har väl inte ändrat jättemycket i spelet sådär. Men han har kommit in med bra energi, lite tydlighet och sådär. Så tycker vi har växt i de bitarna redan nu. Sen får vi hoppas på samma imorgon. Det blev lite märklig start för hans del med den här plattmatchen får vi säga mot Örebro. Men ni kom tillbaka på ett fint sätt mot Färjestad. Vad tror du den lyftningen för er det betyder för er i laget? Nej, men såklart jättemycket. Jag tycker vi kom in med bra energi till Örebro-matchen, men sen tror jag vi blev lite tänkande. Fått lite nya direktiv och sådär, att man blir lite passiv. Och sen släppte vi loss igen mot Färjestad som vi gjorde de två hemmamatcherna innan. Så vi ska väl ta med oss den biten. För mig som står och kikar här på träningarna så verkar det vara väldigt bra stämning i laget. Hur skulle du beskriva läget? Nej, men jag tycker vi har hållit upp det bra hela året. Sen såklart nu när några vinster börjat komma och sådär, såklart det blir extra glädje, extra kul att komma hit och jobba hårt varje dag och bli bättre. Så det är väl det vi har lagt energin på. Och för egen del så tycker jag i alla fall att spelet har funkat bra hela säsongen. Hur känns formen för egen del? Nej, men det är väl som laget. Första månaderna gick väl inte så bra för någon direkt. Men jag tycker jag växt in i SHL-kostymen som man brukar säga. Med att försöka spela mer och mer mitt spel. Och vi har hittat lite backpar där vi har hållit ihop lite. Man lär känna varandra bättre nu. Så det känns bra. Nu väntar Rögle. Det är ett gäng som du har ganska bra koll på. Vad har du för tankar inför den matchen? Nej, men jag tyckte vi gjorde en riktigt bra match där nere i mellandagarna. Vi kunde vinna på förlängning. Så vi ska väl bygga på det. Och sen vet jag, de har väl någon borta och sådär. Men de kommer komma hit och spela tajt och tufft, så det blir en tuff match imorgon. Det blir kul med hemmamatchen. Jag hoppas att det kommer lite publik också. Ja, absolut. Det hoppas vi. Jag tycker att ni fortsätter stötta oss och heja på oss, så kommer vi ta 3 poäng imorgon. Vi kör på det. Kör hårt. Tack.